Nu är det dags. Mm. Oh, jag är lite nervös. Ja. Kommer de. Men det är inte bara vi som kommer att bli blåsta, utan andra har blivit blåsta, så som Peter Settman bland annat, Timell och Company. Och vad handlar det här om då? Det är street magic som just nu är så populärt där ute i magikervärlden. God morgon och välkomna. Tackar. Brynolf och Ljung. Hej. Vem är vem? Jonas Ljung, ja. Peter Brynolf. Har vi superkoll. Vad är det som väntar i tv för tittarna? Jo, men det är en ny serie som börjar på torsdag, där vi trollar för kända svenskar hemma hos dem, på deras arbetsplatser ute på gatan. Mm. Hur reagerar de när ni kommer? Som vi? Ja, men vi har väldigt blandade reaktioner. Allt från hysteriska skratt till någon som börjar gråta. Oj! Ja. Ja. Ni märker att jag redan har gått och täcker skott här, så jag är så spänd och nervös. Ha? Det värsta jag vet är när jag blir lurad av trollkarlar. Man har inte en chans. Nej, man ser, du är lite spänd nu, ja, i kroppsspråket. Vadå, hur menar ni? Ja, inte det är psykiskt stress som gör att jag kommer att... Ja. Inte ett försvarsposition. Har ni något, kan ni något litet test ni vill utföra på Jenny då? Ja, eller nej, men vi tänkte det är kul att trolla för dig. Ja, det är klart. Vad vill ni att jag ska stå? Ja, men om ni byter plats tror jag. Och normalt är det ju så att man berättar inte vad som ska hända innan. Man vill ju ha det här försprånget så att kolla inte ni vet var ni ska titta någonstans. Ja. Men jag kan säga redan nu att kortet som du kommer att välja kommer att dyka upp inuti kuvertet. Kortet som jag kommer att välja kommer att välja. Dyka upp i det kuvertet. Har ni misslyckats med det här någon gång? Nej. Nej. Kanske blir det idag då. Det är så typiskt Peter-fråga. Finns det ett kryphål? Så tar han det i sådana fall. Och nu kommer den. Du får den av mig. Ja. Och så vill jag att du tar ett kort. Ja. Det? Ja, om du vill. Mm. Titta på det. Signera det på bildsidan. Stort och tydligt. Ja. Visa det för kameran. Ja, vi vänder oss om. Yes. Ja, ska jag visa för kameran? Står kvar då? Ja, ja, men vilken kamera ska jag visa för? Där borta, ja. Är du klar? Jag är klar, va? Ja, jag är klar. Vänder vi oss om. Du är så att jag tar kortet. Är du med nu, Peter? Jajamän. Det är nu man ryker. Ja. Häng med nu, för det här kommer gå så sjukt snabbt. Ja. Nej, men nej. Jag orkar inte. Sjutton gjorde ni det där? Och inuti kuvertet så har vi naturligtvis... Nej! Din jättesexa. Känns det bra nu? Ja, det känns jättebra. Såg du, hade du koll på någonting? Men jag försökte. Jag tittade supernoga. Men det går så snabbt. Det här måste vara den mest... Alltså, tänk vad skönt att ha den här makten och bara verkligen kunna förnedra folk på det här sättet. Nej, men det handlar inte om att förnedra. Det är, ja, men fattar ni hur det konstigt? Eller i ditt fall, ja. Skitnöjda. Men alltså, hur gjorde bara jobbat. Ja. Nu vill man ju fråga hur och så, men det ska man inte göra. Jo, det är så här. Får man... men det här hur-frågan då, som ni misstänker att ni får den varje gång. Liksom, hur gjorde ni med det där tricket? Hur hanterar ni den? Inte alls. Nej, men vi kan väl svara ganska ärligt då, att det handlar om fingerfärdighet och psykologi. En kombination av massa saker. Och som gör det möjligt att... Alltså, det här går inte att göra egentligen, eller hur? Nej, om jag går in på TV4 Play och kollar på den här där de kommer lägga upp den igen för att kunna komma... Vad ska jag ha fokus? Alltså, du har ju fokus där du ska ha fokus helt enkelt. Och du menar, i TV-rutan... Där ni tycker jag ska ha fokus. Nej, men det är så här, i TV-rutan så får du ju också ett format. Du ser ju allt som händer hela tiden i TV-rutan. Ja. Så att, ser du ingenting där så finns det inget att se. Tänk så här, vi har spelat in 25 timmars material som har klippts ner nu då till alla de här episoderna. Men ändå, allting går ju att stoppa och kolla igen. Och men ni är rätt nöjda med det här tricket, eller? Det funkar som ni hade tänkt er. Är du nöjd? Är det någon som har hunnit med något? Nej? Nej, kolla. Ledande fråga. Ja, men jättekul, verkligen, hörni. Grattis. vi känner hur det kommer få hjärtat. Vi ses igen vid 9:15. Jag ser fram emot kolla det. Kolla på tv4play.se fram tills dess för att gå och kolla. Jag går och kollar redan nu. Ja, gör det. Går nu. Helt knasigt.